Välkomna hit till dagens presskonferens som är föranledd av ytterligare en tragisk händelse. Två svenska soldater till har skadats. Jag lämnar ordet till överbefälhavaren Sverker Göransson. Tack för det. Återigen en tung dag för Försvarsmakten och för Sverige. Inom loppet av några dagar har vi drabbats av två allvarliga händelser. Ni har varit här under helgen i samband med att det fick Kenneth Wallin stupad under lördagen i strider. Vilket innebär att inte bara en son utan en familjemedlem, den älskade, att man har förlorat. Också kamraterna i förbandet har förlorat en nära vän, en uppskattad kollega. Precis som kamraterna pratade om i ishockeyklubben hemma. Vi måste komma ihåg att Kenneth Wallin, han har betalat det yttersta priset för sin insats för freden. För andras självständighet och trygghet. Och det vill jag att vi aldrig släpper eller glömmer. I eftermiddag var det dessutom så att då satt jag ner i vår ledningscentral, förde ett samtal med förbandschefen Gustav Fahl och ambassadören Christer Bringeus med anledning av arbetet i Afghanistan men också helgens inträffade händelser. I samband med det beskriver förbandschefen för mig nästa eldöverfall som vi då råkade ut för under eftermiddagen. Det innebär, som ni alla förstår, att det är ett förband i Afghanistan just nu som är hårt pressat i många dimensioner. Men som också är fast beslutet om att lösa den uppgift som regering och riksdag har gett sin försvarsmakt och förbandet i Afghanistan. Man har parallellt med detta idag genomfört en ceremoni på plats för Kenneth Wallin. Och vi kommer imorgon i samband med att kistan kommer hem till Sverige att genomföra en ceremoni på Ärna flygplats tidig kväll imorgon. I sådana här stunder, precis som jag började, det är tungt för Försvarsmakten, det är tungt för Sverige. Så måste vår första tanke gå dels till förbandet, fast beslutade av att lösa den uppgift vi har gett dem. Men också till anhöriga, drabbade, kopplat till Kenneth Wallin, men också de skador vi har fått i striderna idag. Och vi vill nu ge er en beskrivning så långt vi nu har kontroll på striderna som har skett under eftermiddagen. Och jag lämnar därför ordet till arméinspektören Bernt Grundevik. Varsågod. Tack, UB. Och jag vill betona det som överbefälhavaren sa. Detta är läget just nu. Tidsangivelserna är lokal afghansk tid. Det vill säga 2,5 timmar före svensk tid. Platsen. Jag ska försöka få upp en bild. Är cirka 70 kilometer sydost den svenska kampen i Mazar-e-Sharif. Följande har hänt. Klockan 15:21 lokal tid. Så blev en svensk-finsk patrull beskjuten med finkalibrig eld samt raketgivare. Patrullen sampatrullerade dessutom med den afghanska polisen. Två svenska soldater skadades i benen med finkalibrig eld. En mycket allvarligt skadad och en allvarligt skadad. Båda transporterades med transporthelikopter, en så kallad sjuktransporthelikopter, till den tyska fältsjukhusdelen i Marmal. De har opererats och läget är just nu stabilt. När det gäller tider så vill jag återkomma till det när det gäller sjuktransporterna. Medevac begärdes 15:45. Ankom till skadeplatsen 16:35. Landade på sjukhuset i Marmal 17:00.
Det vill säga 75 minuter från att man begärde resursen så kom man tillbaka till sjukhuset. Så det är ett bra agerande. Flygunderstöd begärdes klockan 15.51. Klockan 16.14 fanns flyg på plats. Verkanseld har genomförts från flygunderstödet. 5-10 motståndare har beskjutits. Och verkan är okänd just nu. Operationen i området fortsätter. Men själva den här striden är slut. Soldaterna som nu är skadade planeras att tas hem till Sverige så fort som läget medger. Tack. Jag vill återkomma och understryka det jag inledde med. Det vill säga att det är ett förband just nu som är väldigt hårt pressat i Afghanistan utifrån de beskrivningar av händelser ni nu har fått både under helgen och igen idag. Men ett förband som är chefen i spetsen, överste Gustav Fahl, är fullt beskälad av att lösa sin uppgift. Därav att man är kvar i området också för att fullfölja. Men det är pressat och det måste vi alla ha förståelse för. Och vi backar upp dem nu på allt sätt vi kan. Också i den mån det skulle behövas mer personal ner. Det tittar vi också på. Men det viktiga är nu att vi backar upp dem i alla dimensioner, vilket har med taktiskt stöd. Slut. Då öppnar vi för frågor. Vet man vilken eld som träffade dem? Från vem kom eld? Vem motståndaren var? Känner vi inte till just nu. Varifrån skotten kom? Om det är Friendly Fire som det brukar heta eller om det är motståndaren som skjuter. Vi känner inte till vem som har skjutit skotten från motståndaren. Det är skott från motståndaren. Det är den uppgift vi har just nu. Micke Holmström. Den här svensk-finska patrullen, vad var deras uppgift i området? Vad höll de på med? Alltså, de är ute i det sydöstra området i förhållande till Mazar. Aibak heter huvudstaden i den provinsen Samarkand. Där genomförde man patrull tillsammans med afghansk nationell polis. Alltså ett normalt förfarande för att visa närvaro och därmed visa befolkningen att vi finns här för er trygghet. Fordonspatrull. Huruvida de i samband med detta har gjort avsittning, det vet inte vi informationsmässigt gjort nu. Skulle vi fråga det, satt de i fordonet när de besköts eller vet man inte? Vi känner inte till det. Men i och med att vi har splitterskyddade fordon, så utesluter inte jag att man då har givetvis varit utanför fordonen när detta inträffade. Det är högst sannolikt. När kommer de få veta det? Så fort vi har mer information, nu har vi fått en förstahandsrapport. Så fort vi har mer information så kommer vi att successivt uppdatera Försvarsmaktens hemsida. Med alla detaljer efterhand, jag kan lova er det. Alltså så fort förbandet kan leverera. Men det är det jag menar. Ha respekt nu också för att de leder för fullt den verksamhet de har att leda och rapportera efterhand. Och vi släpper det efterhand som det kommer också. Det var så mycket det här. Jag tänker på att det skett en tydligare. Det här är den senaste tiden sedan. Så att det skett en ytterligare upptrappning i det här området om svenska soldater befinner sig. Först måste man sätta det i kontexten av vad som har genomförts inom ram för counterinsurgency under hela förra året. Det vill säga att man har lagt ett markant tryck mot motståndaren och så även i södra och östra Afghanistan. Och det påverkar naturligtvis händelserna i vårt område också. Där blir ett utrymme att röra sig. Huruvida delar av detta är kriminella nätverk eller motståndsmän, alltså det ni ofta kallar talibaner, det kan jag inte uttala mig om just nu. Det är sannolikt båda delar i olika sammanhang. Men det påverkar skeendet i vårt område också. Det som har skett som en del i detta är också att vi försöker vara närvarande i de områden som tidigare har varit benämnda röda punkter eller hotspots för att folket ska känna att vi är där för deras trygghet. Och det har de upplevt och det är det en av de saker som Gustav Fahl framför i vårt samtal idag, så även Christer Bringéus, att vi hade sannolikt varit utsatta för fler attacker i olika former om vi inte hade fått den information vi nu får av civilbefolkningen. Genom att vi har skapat trygghet.
Långt ifrån färdigt, men till del så får vi också information. Men det är inte samma sak som att resultatet blir ingenting alls. Så att, vilka konsekvenser ser ni framför de svenska soldaterna på plats nu, i och med det som har hänt? Alltså, de fortsätter, precis som förbandschefen meddelade mycket tydligt på eftermiddagen, att lösa den uppgift de har i det området såväl som i det området där attacken inträffade under helgen. Men kommer de förändra sitt arbete på något sätt? Det kan jag för tid att bedöma det, men det bedömer jag inte i grunden, alltså det stora konceptet. Sen kommer det att påverkas naturligtvis på vilket sätt man färdas i patruller och så vidare. Men inte i det stora konceptet, nej. Fler frågor? Eller ska vi... Hur många ISAF-soldater ingick i den här patrullen, sampatrullen? Vi håller nu på och undersöker så att vi kan leverera rätt uppgifter om detta. Så att så fort vi känner till exakt vilken blandning det var utav polis, finska soldater och svenska soldater, så kommer vi att offentliggöra det på vår hemsida. Holmström. Var det här en hotspot eller kom det här överraskande? Jag vet inte vad de har sagt tidigare just här, men jag kan... Generellt sett så har vi ju, som Mika nu säger, två stycken hotspots i området. Den ena är då Pashtunfickan 40 km väster Mazar-e-Sharif och den andra är i Kvarstepa, det vill säga längst västerut. Det har förekommit attacker i det här området senast för ett par veckor sedan mot en finsk patrull. Men det är sant tillvida att det normalt inte sker så mycket i det här området, är rätt. Hur var de här pansarterrängbilarna utrustade? Hade de minskydd till exempel, alltså bottenplattor för minor? När det gäller våra fordon där nere så är de splitterskyddade. Vi kommenterar aldrig vilken typ av skydd våra fordon har. Därför att då röjer vi olika saker med skyddet på fordon som gör att en motståndare kan nyttja detta. Det är med omtanke om soldaternas säkerhet. Jag har inte svarat på den typen av frågor.